Tja, Max Nyman, och välkomna till Reddit Kaos. Och direkt här i början så vill jag bara ta och säga let's go. Om ni inte klickar på den där bjällran precis bredvid prenumerera-knappen, så ta och gör det och klicka in alla här så ni får alla aviseringar. Jag är inte säker på varför, men för typ 4, 5, 6 månader sedan nu så var det väldigt, väldigt många YouTubers som helt plötsligt gick jättelångt ner i visningar, och jag har ingen aning vad YouTube ändrat eller så. Så jag tänker att det kan vara bra att klicka i bjällran ifall mina videos försvinner från deras subboxes. Och det här är min populäraste serie, så förhoppningsvis når det flest folk. En annan sak är att ni borde kolla in min senaste video innan den här, som hette Jag kan flytta på vattnet. Jag spenderar mycket tid på det där redigeringen, och jag tror de flesta av er bokstavligen tyckte det här var jävligt kul. Men jag tror tyvärr, precis som innan, att de flesta av er förmodligen inte har fått ens chansen att se det på grund av YouTube. Det är praktiskt taget ett riktigt jävla cool spel där man kan flytta på vattnet med olika medel och rör och pipes, och ni vet, allting sånt där jag gillar. Länken till den videon kommer också finnas i beskrivningen. Men nu när det är ur vägen så ska vi ta och kolla på spoilers till Partybots, mitt och Max spel. Så här har vi en ny bot som heter T-bot, för tutorial bot. Så den här snubben kommer vara den som lär ut er hur man spelar spelet, helt enkelt. Jag animerar denna idag, och jag älskar den lilla luckan som flyger upp sådär. Alltså, det ser så jävla nice ut. Jag har också precis lärt mig hur man gör liksom så här restrictions och sånt, så att röra på detta ser nice ut. Speciellt om ni kollar hjulet där, så ser ni att hjulet faktiskt åker ner med stöten på det där. Det ser så bra ut. Vet du vad säger ni? Är ni här för Reddit? Kan vi få alla kolla in Reddit då? Lite ironiskt nu att den här som vi kollade på förra veckan är nu högst upptummad denna veckan. Och precis i 69 med min röst. Så behöver inte ändra någonting. Första gången vi får se det hemliga rummet man aldrig fått se på House Tours. Oh shit, det är min säng där. Oh, spännande. Det här är typ det värsta sättet ni har kunnat se den på också. För att det är en papperskorg här, mina gamla skor, en låda som inte brukar ligga här inne. Och det är praktiskt taget helt kaos här inne. Så ja, det var inte det bästa sättet ni kunde se det på. Men ja, nu har ni sett det i alla fall. Det är en säng där. So glad I grew up with this and not this. Jag ser som bebis, jag har inte fixat min lugg. Kolla här nu. Jag har suttit ihop den till och med till en trekant liksom så här. Med en liten fjong längst upp. Vänta, fan. Kolla min fjong, liksom. Fjongen. Det är som att leta efter piss i en nålstack. Reese, var är du någonstans? Vi behöver den där hemsidan där folk kan skicka upp roliga memes. Så vi kan ta och göra highlights av dem. Hallå, Reese, du får betalt. När man är i affären. Vi har faktiskt sett den här förut, men den är riktigt kul. Polly Bridge. Fan, jag måste börja spela Polar Bridge igen. 100% av Marre inte fattar vad en material girl är. Jag måste kolla kommentarerna. Oh my god, legend och yo haha. Jag fattar såklart vad det är, så jag skriver oh my god lol. Jag mår illa av att ens skriva oh my god lol. Nej, okej. Fan, jag kan inte posta det. Det är tunt i så fall. Gå ut ur din comfort zone, Marcus. Vi ska göra detta. Första gången jag någonsin kommenterar oh my god lol på något ställe i hela mitt liv. Det är så pinigt. Folk kan ju se det där, jag måste ta bort det. Jag kan inte ha det här uppe. Hur kan folk inte skämmas över det där? Det roliga är att hade jag sett någon annan skriva oh my god lol, hade det inte varit något farligt. Det är bara, jag kan inte skriva det. Det går inte, det finns inte i min DNA att skriva oh my god lol. Det finns inte i min DNA att säga lol. Om det är ett annat League of Legends. Jag har faktiskt sett Arcane nu, så jag kan allting om League of Legends. Jag kan Jinx. Jag kan Vi. Jag kan Clefairy. Nej, det är en Pokémon. Wait. Vad hette hon? Vad hette hon, polistjejen? Okej, jag suger på detta. I alla fall, hon kan jag. De tre måste ju typ vara 60% eller någonting av alla champions som finns. Vi kan ta och kolla vilka som finns här. Hur mycket champions finns det? Vad fan behöver man så här mycket gubbar för? Alltså, hur fan kan man ens hitta någon jävel? Åh, jag vill spela som Rengar. Nice.
Rengar, han är, har hög difficulty och han är en assassin. Jag kanske inte ska kolla in det. Jag tror jag skämmer ut mig mer nu, helt ärligt. Min första post här faktiskt, hoppas ni gillar den. Marre Nyman och Marre Gammelman. Jag ser ju bara ut som Woody. Kan lika gärna kalla mig för Woody. Kan lika gärna kalla mig för en tjuv och Woody. Hur har man så tur? Du fick en Mattinbum subscription gratis som en gåva. Och du fick också en Stamside subscription som en gåva. Jävlar, det är fan nice. Du är subscriber överallt. Men inte för att vara sån. Jag brukar få typ 400 tittare på mina streams. Och jag har 1100 subscribers nu. Så över 200% av de som kollar är subscribers just nu. Jag vet att det här var typ en low-key flex, men det var inte så jag menade. Och jag är sjukt tacksam för alla er som har giftat subscribers. Just saying, liksom. Jag tror att det är mer chans att man inte är subscriber på min Twitch-kanal vid det här laget än att man är subscriber. By the way, det är fredagsstream varje fredag klockan 18.00 till 22.00. Glöm inte att missa det. Eller? Nej, wait! Glöm inte att missa det. Nej. Jag sa exakt samma sak igen. Glöm inte det. Och missa inte det. Ni fattar, länk finns beskrivningen. Jag kan prata för alla här inne när jag säger att Danne är smartast på 90 EQ. Innan jag köpte merch kunde jag aldrig sova. Men nu sover jag hela tiden. Danne 2022. Han sover hela tiden på streaming. Han sover inte hela tiden. Han sover ofta. Jag tror han sov 3 gånger någonting. Kolla på detta. Nearest neighbor som du vill. Nice. Ännu fler kort också. Shit, det börjar bli en del här nu. Vad har vi med nu? Smurre, Emily, Mis, Maxbox, Petson. Det är inte Danne, det är Petson. A wild Marre has appeared. Sitter och kollar på DocM77s video. Och jag är med i den. Kolla på mig liksom. Känd och sånt. Marre efter evighetsstreamen. Definitivt, exakt så såg det ut. Alltså jag har fortfarande inte kommit in i rytmen med sovgrejen. Så jag menar, nu är jag uppe klockan 1 och jag ska spela in ett annat spel direkt efter det här Breakwaters-grejen. Så jag har verkligen bara fuckat upp mitt dygn helt. Tony Nyman, let's go! Eller Marre Haak. Eller nej, Marcus Haak. Marre Haak. Lätt värt det att missa fredagsstreamen för detta på Airplays. Skulle inte kunna göra det utan Imaginary Bag och Minecraft Mail och Erik Coolman. Ni gjorde ett stäm, säg ett S på den platsen. Och bara för kontext, om ni inte sett det så finns det en liten knapp här uppe i hörnet där det står Place Your Tile. Och den här gör att man kommer in på en jättestor bild här där man kan placea en tile. Så du får placea ett enda block helt enkelt. Så jag kan zooma in vart som helst här. Gå in på den här till exempel. Och välja att av på den där vill jag placea en tile. Och så kan det vara den här färgen. Och nu har jag lagt den tilen där. Så den tilen är min helt enkelt. Och nu kan jag placea en ny tile om 5 minuter. Så helt enkelt, man kan placea nya tiles lite då och då. Och folk har byggt allt det här, eller gjort upp allt det här. Helt sinnessjukt vad mycket grymma grejer de har gjort. Och ska vi se om vi har, är det där stämselesset? Nej, eller? Så den ska bara ligga, ja, bredvid den helt enkelt. Så här, så jag tror S-et låg någonstans här förut. Marre spelar högst på Steam VR. Jag kollar på den här och det står Marre där uppe. Jag trodde helt ärligt att du menar partybots. För att jag och Max har ju bokstavligen spel på Steam. Det borde inte vara på Steam VR. Men jag tänkte att det kanske hade buggat någonting. Jag blev så här asexalterad och så är det inte mitt spel alltså. Fick precis hem den här mycket förträffliga tröjan. Extremt skön och sjukt snabb leveranstid på endast 2 dagar. By the way, köp T-tröjan. Sa jag rätt? Let's go! Tack så mycket. By the way, köp merch. Stiliga riskornet. Nå, är det ris i min merch? Och med smink på, I guess. Ja, tack så mycket, den här så asbra. Sorry för denna. Vi bara ville ha lite stånd någonstans. Ska in i röven. Kör vi in i röven. Aj, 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 den är hård. Du är ju klippt. Det här är inte ens en cheap laughs. Det här är ju en fake laughs. Det är ju fake. Man kan inte ge fake laughs. Nu ska vi se här då om vi har en äkta cheap laughs. Det är inte ens en video, för fan. Hur fan. Kul. Hej. What? Den gick igång. What the hell? Den är haunted. När jag scrollade ner så gick den igång. Men det visar inte någonting sånt här när jag hovrar. What the hell? Det var en cheap laughs. Okej, okay, har du lyssnat? Vad fan är det där borta? Det där är en klocka.
klocka. Hej! Jag babblar nu. Varför bygger du en klocka som ser ut som en beep? Nej, exakt. Hur fan ser det här ut som en... Ja, du skulle du sätter ner det från så ser det helt ut som en beep just nu. Ja. Vad fan? Ser ut som en beep där nerifrån. Ja, jo. Kom ner och titta. Du måste lägga mer detaljer här nere. Och inte bollar. Som detaljer. Alltså, det är lugnt. Utsidan på klocktornet är inte direkt färdigt än. Det hoppas jag. Ja, jag började bara bygga en grund liksom. Det är ju inte riktigt cheap labs, för man fattar ju exakt vad det är som händer. Jag säger ju att ja, han bygger ett torn som råkar se ut som någonting. Cheap labs ska ju vara mer att, att det låter som att det vore någonting annat. Det här låter inte som att det vore någonting annat, det är bara ett kul klipp. Så det är inte cheap labs, det är bara laughs. Så nu har vi haft fake labs, vi har haft laughs. Vi har inte haft någon cheap labs än. Och vi har inte haft någon expensive labs. Vad tycks? Du har målat av den här bilden. Den här tycker jag ser typ lite skräckinjagande ut. Den här ser mest ledsen ut. Han ser ledsen ut. The truth. Kille, tjej, samma kille, samma tjej. Eller kille, tjej och mjölkkartong. Fast det är inget komma efter tjej. Så det står egentligen tjejmjölkkartong. Let's go! Marre fanart. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag ser ut som senap. Jag ser ut som en senapsflaska. Merch, let's go. Tack så himla mycket för att du köpte. Glöm inte att köpa du med. Länken finns i beskrivningen. Och det där var allt. Men det var väldigt lite. Så jag tänker ta och provida er med lite material istället. Bara för att ni verkar ju obviously ha tappat er kreativa gnista just nu. Så jag ska ta och lighta upp den igen. Så vi ska ta bort den här jävla bakgrunden och tysta ner musiken så att det är helt tyst och vi är helt ensamma med varandra här just nu. Och så ska jag ta och spela in lite klipp som ni kan ta och använda hur ni vill. Så vi börjar. Nej. Ibland så behöver man bara en ost. Sju sköka sjuka sjövän. Fett sköga. 3 × 4 är 7. Wait, det är 7. Nej, wait. Nej, plus med det är 7. Ja, men då blev det rätt. Jag tänkte säga fel, men det blev... Jolali! Jolali, jo! Upp med allting nu igen, för fan, nu är vi klara här. Nu har jag gjort bort mig tillräckligt. Där har ni lite klipp, ni kan göra vad fan ni vill med. Ni kan ta screenshots ur dem och photoshoppa skiten ur dem. Ni kan göra videos där de passar in hur ni nu skulle göra det. För att ingen av de där klippen är sammanhängande på något sätt. Eller så kan ni bara göra memes med dem, om ni vill. Eller musik. Jag vet inte, jag är säkert jättebra på att sjunga. Ni får helt enkelt göra vad fan ni vill med det där. Men ni måste lyckas ladda ner det från YouTube. Så det kanske blir lite krångligt. Ja, det finns säkert en massa YouTube-downloaders där ute. I alla fall, tack så mycket för att ni har kollat. Glöm inte att klicka med den där jävla bjällran som vi snackade om tidigare. Och så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då!